Då backar vi tillbaks 2,5 vecka till den 2 februari. Och vi bor här på Hotell Atlantico Rio i Copacabana under 10 dagar. Och ett dubbelrum går på 760 kronor per natt inklusive frukost. Men under karnevalen skulle det ha kostat nästan 4 gånger mer. Brandkåren in till hotellet med 9 brandbilar testar utrustningen. Och här är vi första dagen på Copacabana när vi anlände Rio 2 veckor innan karnevalen startade. Det är alltid mycket folk på stranden och Copacabana är 4 kilometer lång och formar som en halvmåne. Och vattnet i havet är mellan 25 och 26 grader under större delen av året. Och vintertid, juli till september, runt 21 grader. Och nu en promenad till bortre änden av stranden. I änden finns ett par barer in till bergen som består av granit och kvarts som är monoliter formade av erosion under miljoner år. Och här är det nästan jämnt stora vågor som slår in mot stranden. Miehenä sulle miekepojat alkanut. Mannen går runt med dunkarna som innehåller matte och iste. Och matte är en uppiggande koffeinrik dryck gjord på torkade blad från järneksväxten. Ram. Och han bär med sig även en flaska rom i väskan. Manjana. Och Håkan han ska testa hur den smakar. 5 or... Thank you. Ja, men ingen höjdare, den var otäckt varm. Jaha, 5 minuter, sen blir det dans. Det är många poliser ute på gatorna, speciellt under karnevaltider. Och vi svalkar oss mot en Brahma öl som går på 54 kronor. Bensinen här går på 10,60 kronor per liter. Vi går in på en bar med sport på TV och hoppas få se damernas sprint som går i olympiska spelen i Italien. Men brassarna bryr sig inte mycket om vintersport. Det visades fotboll istället. Och ett mål pasta med vatten går på 110 kronor. Och Håkanstek går på 260 kronor med en öl.
vill man kolla läget vid Strandgatans gångväg kommer någon springande med stolar och ett par öl som går på 205 kronor. Och idag är det 8 dagar och 22 timmar tills karnevalen startar. Och här serveras drinkar som caipirinha som är Brasiliens nationaldrink och består av sockerröd sprit, cachaça, lime, söt honung och is. Brasilianerna är fotovänliga, det är inga problem att filma och fota. Brasilien är Sydamerikas största land, både till ytan och i folkmängd, med 214 miljoner invånare. Och största stad är São Paulo med 12 miljoner invånare. Och Rio stad har 6,7 miljoner invånare. Brasiliens huvudstad är Brasilia. I'm the photograph and he dancing. Video. Nej, inget dansande för oss. Tyvärr har vi inte samma blod i våra ådror. Where from, my best? Sweden. Sweden. And you? It's very good. Sweden. Yeah. Brazilian. Very hot. Very Yeah, good. but Sweden very cold. Whoa. Oh, very Minus good. 35. It's icy. Sweden Yeah. is icy. Here is much better. Och här är det livat långt in på små timmarna. Långt senare än vad vi orkar med. Och här görs drinkarna ute på gatan. Jingling. Tingling. Jingling. Good. Ótimo. Ja, brassarna vet verkligen att leva livet. Ny dag och nu har vi bokat oss upp till Sockertoppen som går på 475 kronor per person. Corcovado-toppen med Kristusstatyn i bakgrunden. Botafogo-stranden till vänster och den längre stranden är Flamengo i närheten av Gloria där vi bodde under karnevalen. Och härifrån går nästa linbana upp på toppen. Och där på andra sidan berget ser man Copacabana och bak i den skymtar Ipanema. Och så tar vi linbanan ner igen. Och även här är det karnevaltakter.
Och nu har vi tagit en Uber upp till Santa Teresa. Och en 50 centiliters Eisenbahn-öl går på 63 kronor. Och på det en hamburgare med en öl. Och nu är vi i Ipanema, som är det lite lyxigare och dyrare än Copacabana. Ipanema är en strand och en stadsdel med en 2 kilometer lång strand. Med berget De två bröderna i bakgrunden. Vi fortsatte längre söderut och då kommer man till Leblon som är cirka 1,4 kilometer lång. Den börjar från kanalen som gränsar till Ipanema. Leblon är ett av Rios mest exklusiva och sofistikerade stadsdelar. Och det är sköna 34 grader. Det är hundratusentals människor nere på stränderna i Rio de Janeiro. Vi tar strandpromenaden uppåt tillbaks mot Ipanema och ett stopp på vätskedepån. Och bussen tillbaks till Copacabana. Och fotmassage på stranden går på flera 100 kronor. Ja, det vet att ta betalt av turister. Middag på Copacabana och den portionen var rejäl och går på 415 kronor. Då är sopbilen ute för att tömma tunnorna. Vi går upp några 100 meter från stranden och där spelas och dansas. Och nästa dag tar vi en Uber söderut 45 kilometer till Recreio som går på 170 kronor. Och här ska vi hälsa på Anders Björk och hans brasilianska fru. Joo. Vad säger Gunnar Björks brorsa, va? Hej från Brasil! Jo. Hoppas du har roligt. Jag har det. Jo, här är varmt och skönt. Hemma är det minus 30. Här är plus 32, 33. Du får komma hit till värm. Ja, det är det som är det Och bästa. glada. Ja. Eller hur, Håkan? Vakna Håkan. Jo. De bor här vintertid sedan 2004 och byter kylan i Götet mot värmen i Brasilien. De har en stor pool och även en lång badstrand.
Och vi går på en av strandbarerna och tar en köttbit med öl. Som går på 630 kronor för 4 personer. Ja, var försiktig. Vi visste inte att det skulle komma ägg. Nej, inte jag heller. Ja, då är det. Var det? Man skannar sig i skärmen för att komma in på området där det bor. Jaha, meneekö mieleen? No niin. Obrigado. Filmar du? Jo, jag filmar. Och här bor det i denna lägenhet. Det stod skåp på golven och det stod... De var inte färdigt. Men nu har de... Det är fint, tack. Ja, varsågod, kom in. Titta på varandra. Här är vi, våra fina varandra. Ja. Vi har- Här är fint. Oj då. Tässä, nu ser man ön där. Det här ska bli event under karneval. Ja, Det kommer bli fest. jaha. Det är så en villaträdgård där, va, Det som här är våra är grannar. så. Ja, just det. Ibland har de event. Man får en bra vy uppifrån balkongen. Varandra som vi har. Ja, Vi har en varandra-tid. Då fick vi ju en jävla rascha här va, och sprang. Och det var ju närmare sig för kriget och så sa jag kompisarna, mötande tiden var tom. På kvällen tar vi en Uber tillbaks igen. Sandstranden sträcker sig kilometer efter kilometer. Och vi går in för att tanka bilen. Och bilen går på gas. Och ingen får sitta i bilen under påfyllningen. Buenos tardes, amigo. Vi följer kusten genom Leblon och Ipanema. Och efter en timmes bilfärd kommer vi till Copacabana, där vi hoppar av. Och Ubern går på 134 kronor. Och här finns gott om uteliggare. Vi har även sett kvinnor med små barn sovande på gatan. Och en kaffestopp på baren Amor R som har Copacabanas bästa cappuccino. Och middag, grillad argentinsk lax med en öl, går på 190 kronor per portion. Och nu är vi inte i sjön Lago Rodrigo de Freitas. Och vi är här för att ta en helikoptertur. Vi svänger över Ipanema med Leblon på höger sida. På udden mellan Ipanema och Copacabana står ett gammalt fort.
Och bak i Copacabana reser sig 396 meter höga Sockertoppen. Och i Rio bor de fattigaste högst upp i sluttningen, i det som kallas favelas. Och Kristusstatyn uppe på toppen av Corcovadus 710 meter höga topp. Och där framme ser man sockertoppen, Pau de Açúcar som det heter på portugisiska. Och efter en kvart landar vi in till sjön igen. Och helikopterturen går på 2350 kronor per person. Tillbaks på Copacabana och sista kvällen i Rio. Och även sista kvällen på hela 7 veckors resan. Och efter 3 veckor i Rio flyger vi hem imorgon via London.